minst om det är dags för kvartsfinal 3. Vad har ni snackat om i laget och gruppen efter den här tunga förlusten som var på hemmaplan häromdagen? Ja, vad vi sagt. Vi var lediga igår så vi har inte sagt så mycket. Det är bara att försöka glömma den så snabbt som det gick och se fram emot dagens match. Om du kollar på matchen i helhet, vad tycker du att ni gjorde bra och mindre bra i den här matchen? Mindre bra att vi kom ut väldigt dåligt första perioden och de fick ta kommandot. Och det vi gjorde bra var att vi tredje perioden var riktigt bra. Men det ville sig inte riktigt. Hur upplevde du slutet läget? Ja, Samba och ett skott i ribban och sen går det rätt snabbt och så ja, får de in i slutet. Det var riktigt jäkla surt alltså. Men det är ju tajt med matchen, det är inte så mycket att fundera på. Det är bara ladda om till nästa match, eller hur resonerar ni i laget? Ja, så är det verkligen. Idag så har vi uppgör en kanonmatch i Skellefteå, så ser vi framåt. Hur ser du på det spelmässigt om man tittar till inledningen på kvartsfinalerna? Är du nöjd med vad ni har presterat i stort? Ja, jag tycker vi har spelat bra. Det har varit, vi har inte gjort en hel match kanonen, så gör vi det idag så ser det riktigt bra ut. Skellefteå har ju varit suveräna flera år i rad, vunnit både SM-guld och serie här. Vad ligger deras styrka tycker du? Ja, det är såklart i offensiven. De har ju bra speed på sina forwards och ja, delar det. Tankar du för kvällen nu då, Liket? Vad krävs för att ta en seger upp i Skellefteå? Nej, men att vi spelar vårt spel och som vi spelade i tredje perioden för matchen, att vi gör det över 60 minuter och ja, kör som fasen bara. Är det svårt att hålla den där jämnheten i 60 minuter? Ja, det kanske det är, jag vet. Ja, det verkar ju så kanske, men nej, vi måste bara upp och köra och ta period för period bara. Hur känns det för egen del då, Johan? Du har gjort ett par viktiga mål där, både mot Leksand och mot Skellefteå här. Hur känns det i kroppen för egen del? Jo, det känns bra. Jag pigga ben, så det känns bra. Då ska vi lycka till ikväll. Tack. Varsågod. Tack.